den här typen av matcher så kan det ju vara väldigt viktigt att få kommandot kanske. Och här mäter med en fin framspelning och då har vi 1-0 i Edsbyn. En fin framspelning från Thomas Mäte till, ja, det är Jonas. Mattias Liv som lägger ut bollen till Hedell. Возможность для взятия ворот. Хороший. Ну ничего, по крайней мере, по... Ой, Этлинг Лягер då. Ifrån Mattias Liv. Kommer bollen in och... Ja, det är Edling som... Ja, släpper den till Mattias Liv då, som kommer in. Spelar in snyggt till Mattias Hammarström som både... träffsäkerhet som är bra. Här kommer då start i ett bra läge och där har vi nog straff, ja. Ja, полез уже по прямой. И понятно, что здесь уже защитник ничего не остается делать. 1-1. Молодцы. Ja, nu blir Johan Jonsson tillbaka till Martin Frid som försöker ta sig förbi. Ja, vi får en utvisning där. Och målskytten får du. Försöker få in. Ja, det är godkänt. Absolut. Och då har vi alltså en vändning i den här matchen. Det kliknar ett annat lag. Ja, inga i några andra lag. Ja. Han har ju spelat. Oj, bollen kommer fram hela vägen. Och då har vi Patrik Johansson som får notera sig som målskytt. Lite grann utav... På sin höger sida. Ja, det är där de flesta anfallen har kommit. Här är skottmål. Ja, det är mål. Och får man i läge igen då. Ismagilov är det. Så, måste ha straff. Ja, så blir det. Sker det så mycket. Det går så fort allting. Oj. Oj. Men träff. Первый тайм у нас закончился. Старт полностью контролирует ситуацию, двигаются хорошо, контратакуют хорошо. То есть движение, прежде всего, конечно, движение они переиграли Эдсбин. И как следствие 4-1, еще не забили пенальти, моменты были хорошие. То есть можно сказать, что они проснулись быстрее, чем Эдсбин. Andersson då, nu känner man igen honom i den här åkningen och så kommer den här passningen som är jättevacker, otroligt vackert spelat av Hans Andersson fram till Ted Hedell och så har vi då en reducering ändå och där fick man väl ut det man ville av Hans Andersson. Absolut, och det är just det med Jetspen, de ger sig aldrig de här grabbarna, det är något speciellt. Det sitter i hederna, vi får inte ge oss. Nej, men där fick man ju verkligen se vad Hans Andersson betyder för det här laget. Han gör en uppåkning och sen får han en fenomenal passning rätt igenom hela startlinjen. För de här spelarna som ska göra det. Mäter då. Thomas, då brukar kunna gå undan och nu gör det där också. Han kommer ju faktiskt igenom hela vägen och gör mål också. Det som jag satt och väntat på. När ska han göra det här? Ja. Jo då, det kom till slut. Det kom till slut. Thomas Mäte är det som ser till att Edsbyn nu på allvar är med i det här mötet igen då med... Ja, lite drygt 10 minuter och lite till också kvar utav den här matchen så har vi då 3-4. Thomas Mäte разобрался. Один практически со всей командой старта. То есть то, чего в принципе мы сидели ждали от него с моим коллегой вот до этого момента. Он абсолютно не заметен. Så Thomas Mäte då som stod för den där uppåkningen och 3-4 målet lägger ut bollen och här kommer ett läge nu då för Edsbyn och det är väl... Ja, det är mål. Det är mål för Edsbyn och det är Oskar Wikblad som ser till att Edsbyn nu är uppe jämsides med start igen. Och ja, så kan det gå. Bandy, så kan det gå. I bandy. När det gäller Edsbyn så man blir inte ens förvånad. Nej, nej nästan inte. 4-4, но мне кажется, вот здесь, в этой ситуации, конечно, Бортовик прозевал вот этот пас, все-таки очень... Много времени было для того, чтобы прочитать этот пас, но мяч все-таки дошел до игрока Эдсбина, до нападающего, и 4-4.
Ja, bandy är en sådan sport där det kan svänga fort. Och det har det ju tämligen gjort här. Alltså vi har nu 60 minuter på matchklockan. 4-4 och minst 8,5 minuts tillägg är det då. Ska vi ha med oss också. Så att ja, på allvar. Och då ska vi se. Då ska vi dra igång det här. Bojujev som börjar. Bojujev. I start. Bojujev mot Anders Svensson. Ja, han slår bort den. Stolpen. Av Bojujev i start. Och då är det Oskar Wikblad som åker fram och tar en boll. Oskar Wikblad. Nej, den gör han en bra räddning på. Ivanchikov. Är det rätt uttalat? Ivanchikov. Jaha. Ja, man kan ju säga att de här lagen har inget bråttom av den här isen. Direkt. Utan vi har alltså två straffmissar då. Då har vi Golubkov. Och där var det ingen tvekan. Nummer 15, Golubkov. Mål för start. Då ska vi se, då är det Mattias Hammarström då. Normalt sett en ganska så säker straffskytt. Nej, det var han inte idag. Den är en bra bit över den där straffen. Och då har vi alltså två missade straffar på Edsbyn. Och läge då för start. Ja, mål nu, då är de klar. Ja, då är de klar. Om vi har fått alla de här matematiska beräkningarna rätt. Och det är Korev. Och han har ju skjutit två straffar redan i matchen. Och det var ju ingen tvekan heller. Utan han slår upp den där högt upp hos Anders Svensson som inte har en chans på den. Och då kan vi notera att start är laget som tar hem det här. Ja.